Tjena, tjena! Mattias här från Proffsmagasinet. I den här videon tänkte jag gå igenom vad som är det speciella med Festols Bluetooth-batterier och hur de fungerar. Eh, batterierna har ingen GPS-funktion eller kan inte spärra maskinerna på något sätt. Utan de är bara till för att eh, prata med dammsugaren eh, och få, få en autofunktion tillsammans med dammsugaren. Eh, om du vill connecta ett batteri till dammsugaren det är jätteenkelt. Du gör bara så att sätta i batteriet i maskinen. Eh, sen så har vi en liten knapp här på baksidan som du trycker. Eh, håller intryckt tills det börjar lysa blått. Eh, där, lyser eh, blått där. Gör samma sak på maskinen. Tills den börjar ah, den, den snurrar runt och lyser blått bara helt enkelt. Eh, när båda två gör det eh, blinkar blått. Då är det bara att dra igång maskinen. och sen är de parkopplade med varandra. Batterierna tillsammans med dammsugaren funkar så att du kan bara ha ett batteri åt gången connectat med dammsugaren. Har du en till maskin försöker connecta det batteriet då kommer den ta över det från dammsugaren. Så att det går bara att ha ett batteri åt gången. Däremot, som tillbehör till dammsugarslangarna så finns det en knapp du kan köpa till Eh, fungerar på exakt samma sätt som batteriet. Du kan connecta den till dammsugaren. Eh, vill du slutstäda efter ditt jobb, tryck på knappen och stänger även av på knappen. Då. Eh, batteriet kan du ha samtidigt som knappen. Så att du kan ha ett batteri och en knapp connectad samtidigt. Det är så de funkar. Eh, mer komplicerat än så är det inte. Är det så att du vill uppdatera din befintliga dammsugare till en bluetooth Bluetooth-dammsugare, så funkar det. Förutsatt att du inte har den tidiga variationen av Sustainer dammsugaren eller Midi eller Mini. De går inte att uppdatera. Vill du uppdatera så kan du köpa till den här bluetooth-enheten och skriva in den i din dammsugare. Det är väldigt enkelt. Bara lossa två skruvar, skjuta in den. Och sen skruva återigen så, så är du hemma så har du helt plötsligt en bluetoothdammsugare. Eh, samma med den här knappen som ett tillval. Det, det kan du också eh, köpa till i efterhand.